alltså materialförvaltaren, hur känns det? Ja, oh, det är underbart. Det är det, ja? Ja, det går inte att beskriva med ord. Du har burit många klubbor? Ja, burit många under åren. Jag har blivit två gånger. Äntligen vart det. Det är fantastiskt. Ja. Jag tror inte att det är sant. Vad ska ni göra ikväll då? Ja, det vet jag inte ännu. Det är så underbart det här så det är... Lars-Erik Eriksson, ja. Vad sägs? Ja, det här var väldigt roligt. Jag saknar nästan ord här, faktiskt. Men du har ju vunnit SM-guld för. Ja, men det här är något nytt. Det är i alla fall i AIK. Det är något helt nytt, tycker jag. Det här var jättekul, faktiskt. Var det här bättre än att bli proffs? Ja, det här är en lycka. Det går inte att beskriva, vet du. Det går inte att beskriva. Komma hem till grabbarna, fan. Det är underbart. Tack, Råttan. Man fattar inte riktigt. Rodin går runt och där är en mycket farlig skarv. Jag undrar om inte skulle han ha försökt ta tag i bollen själv istället för att skarva den vidare. Thomas Andersson. Thomas Bergman, lång boll framåt. Där finns Dahlqvist exempelvis. Han nickar kanske där. Och så Thomas Andersson framme och slår bollen i mål. Och den gången är det mål. Och det är på tilläggstid. En straffomgång återstår. Och 4-3 totalt. När Ronny Persson, en av de nya i Öster, går fram för att slå Östers sista, så att säga, ordinarie straff. Lägger han inte in den, har AIK vunnit. Han lägger inte in den. Ljunger på den också. Med tre flotta räddningar. Av fem. Vinner Bernt Ljung matchen åt AIK, får jag säga så. Och det blir så att AIK behöver inte ens skjuta den femte straffen. AIK, svenska cupmästare 1984-85 alltså.
SM. Gör ni? Går det mot jätten då? Bra. Vi vann mot SK med 4-2. Mot vilka? SK. Vilka då? SK. Så. Vad lirar vi då? Håll i, håll i! Knipp igen! Knipp, knipp! Bra! Som vi minns än idag.